Ett var, jag startade på min fjärde plats och planen var i starten att försöka ta mig in bakom Ekblom, vilket jag lyckades bra med tycker jag. Det var inte så, det var ingen händelserik start egentligen, utan det var ganska odramatiskt och vi tog oss igenom där relativt enkelt då. Så det var skönt och sen det hände inte så mycket race egentligen, utan det, vi följdes åt på ett led där och Rodelfa vann för Ekblom, Johan och mig då. Så det gick väl lite som vi hade planerat, eller kanske inte planerat, men som vi hade tänkt oss innan start. Men det som, en sak som var väldigt bra då, det här var ju det med teammästerskapet också då, att vi tog ju poäng då kan man säga för en andra och en tredje plats eftersom Johans poäng inte räknas. Så det var ju riktigt bra, så det ser ju jättebra ut nu också i teammästerskapet då inför nästa race här om ett par timmar. Så det ska bli kul. Andra racet fick en ganska bra start, var bilar överallt och sen när vi kom halvvägs in på första varvet så blev jag vänd av Rickard Rydell då nere i Mjölbysträngen. Så att efter det var det bara att försöka ta i mål bilen utan några större skador då. Och sen de sista racen som jag har kört nu liksom, så tycker jag att jag har fått otroligt bra backning från teamet och med hjälp av Ronny Bergström och Fredrik Ekblom som har provat ut bilen. Som jag åker med de inställningar som de gör, så jag är otroligt nöjd med så bra bil som jag har haft och fått kört de här sista racen nu. Så att, jag är otroligt nöjd med min insats och teamets insats, så att, jag tycker att vi ska hålla huvudet högt. Om man ska bli slagen så är det bättre att man gör det på att man på banan och inte liksom att det är någon som körde på någon så att någon annan vann. Så att all in all poängmässigt en bra helg, men det är ju bara det att vår värsta konkurrent gör en bättre helg. Vi är ganska glada faktiskt. Det har gått någon minut nu sedan målflagg. Vi var lite besvikna att inte vi kunde vinna mästerskapen med Fredrik, det är självklart. Men vi är väldigt stolta över den här. Det känns superbra. Det här är surt förvärvat stål för ett fantastiskt jobb från teamet med Ion i ryggen som initiativtagare och sen Volkswagen hakat på. Jag tycker att alla i teamet har gjort sig väl förtjänt av det här och den kommer att växa under kvällen. Vi ska ha en trevlig fest och då kommer den här att stå i fokus alldeles. Och teammästerskapet är ju väl runt hela Team Biogas som har slitit och jobbat i 3 år. Och framförallt de sista månaderna har varit stenhårt för hela teamet. Så det är klart att det kommer jag också kunna glädjas åt kanske framöver när man får smälta saker och ting. Då. Det är inte, har inte varit mitt fokus med teammästerskapet, men som sagt det är kul för teamet och för alla mäckar och grabbarna och tjejerna som jobbar här för att de har gjort ett jättebra jobb. Nu får ni hålla oss till tals ett litet tag. Vi kanske syns om sådär, ja, 6-7 månader för vi ska kämpa vidare och vi ska åka hem och trimma våra Sirocco-bilar så de blir ännu snabbare nästa år. Tack för att ni har följt oss i år och vi ses om 7 månader. Tjofling!